Eriksson kommer loss med bollen han igen. Han kommer alltså loss och hittar fram till Berlin. Berlin och här ute! Och det är Stenlund som avgör! Det är Stenlund som avgör för Sirius. Och det är Eriksson som driver upp den och är i allra högsta grad delaktig i Sirius 7-6 mål också. Det är ju fullständigt makalöst, fenomenalt. Johan Erikssons viljeinsats vid sargen. Där man tror inte att han ska få med sig bollen ytterligare gång, men det får han och han får fram den bollen också. Så är det Stenlund som har följt med på sin backplats. Snyggt framspelar, lägger han in den där. Där måste vi följa igen. Titta på det här. En hand tar med sig bollen flera gånger. De ramlar samtidigt som han får fram passen. Och så Berlin då, som lirar förbi Galante Karlström i det här läget. Och lägger in det till Stenlund som inte har någon markering på sig. Det är makalöst. Vilken match de har gjort Sirius. Hatten av för Sirius som tar med sig bonuspoängen. Härifrån Dalarna vinner 7-6. Vi är tillbaka med en summering.